Hej! Träff nummer fyra i Grundsten handboll handlar väldigt mycket om våra tränare. Hur uppfattar vi våra tränare? Vad anser du? Vem är viktigast i klubben? Är det de som syns mest, de som gör jobbet ihop med våra barn och ungdomar nere på golvet? Jag är helt övertygad om att det är så. Och vid träff nummer fyra, då kommer vi att gå in på hur ser tränarprofilen ut i vår klubb? Vad vill vi att våra klubbar ska stå för? Vad är okej? Okay? Vi vill att det ska finnas en tränaransvarig i varje klubb. Gör det inte det, så gör man inte jobbet vid rätt tillfälle under året och det är när handbollssäsongen är igång. Chansar man på att vänta med att ta fram nästa års stabet och tränare ner på golvet till när sommaren är, då är man helt chanslös. Hur utbildar vi våra tränare? Hur skapar vi våra tränare? Hur låter vi våra ungdomar, A-ungdomar och juniorer som finns i föreningen få chansen att bli tränare? Att få in i sitt CV att man kan vara tränare. Den här dagen är oerhört inspirerande och jag lovar att när vi har diskuterat det här tillsammans och belyst hur man gör i de stora och bra föreningarna som har koll på den här verksamheten, då kommer vi till att ordna så att vi har bra tränare framöver som tar hand om barnen och ungdomarna i vår klubb.